Garnaffären i Skärholmen. Ja, det är Garnaffären. Ja. Hej, Fredrik Lindström heter jag. Ringer från Sveriges Radio. Ja, hej. Hej, du förstår. Jag sitter och läser i Svenska Dagbladets näringsbilaga idag. Så ser jag att ni har gått in och köpt en majoritetspost i Volvo. Nej, hörru, du, det här är en garnaffär. Ja. Ja. Och förlåt. Du, vänta, förlåt. Jag blandade ihop er med Astra. Ja. Förlåt. Det var Astra som har gått in och köpt andra. Ja, det är det. Ja, okej. Okay, men ja, då går jag. Tack ska jag. Tack. Hej. Garnaffären i Skärholmen. Ja, förlåt, det var jag igen. Jag skulle bara be om ursäkt för att jag blandade ihop de här två. Alltså, det var inte mer, men jag blandade ihop det här garnaffären och Astra. Ja. Så blandade jag ihop de två. Ja, så du gjorde bara det. Ja. Ja. Jag skulle bara be om ursäkt. Ja, men det var ingen fara. Tack ska du ha. Ja, tack. Hej. Garnaffären i Skärholmen. Ja, är det Astra? Nej. Nej, förlåt, nu har jag slagit fel. Nej, du har gjort det. Nu får du förlåt mig. Ja, nu ska jag stå där. Ja, hej då. Hej.